Välkomna till Puttsnack avsnitt 10. Puttsnack som är TVCs officiella webb-tv. Oberoende politisk och ger er alltid det senaste. För er som har gått i undrens tankar och undrar hur det är egentligen med relationen mellan bröderna Bo och broder Jan, så kan jag säga att just för tillfället så är det ganska lugnt. Det känns som de hittat tillbaka till varandra. Det finns dock vissa sprickor i fasaden. Under träningsläget i Frankrike så ville broder Bo åka ifrån Jan när vi skulle ut och äta på kvällen. Broder Jan var inte där den tiden vi andra hade bestämt. Broder Jan kontrade med att inte lämna ut vilken restaurang vi åt på efter att ha landat på Skavsta för att broder Bo inte skulle hitta oss och kunna äta gemensamt. Så det finns sprickor, men just nu är det lite lugnt. Över till helgens tävling där Snarra Open slogs in som en av de stora. Godiset var riktigt gott. Vissa åt för fort. Evefors drog i sig första 15 hålen alltihop, vilket ledde till ett antal dubbelbogis på slutet när sockret sinade. Andra, till exempel undertecknad, av viktproblem sparade jag det hela till i slutet då det inte gick längre, men energin gjorde att det blev klart bättre sista nio. Så. Ja, närspelskliniken öppnar. Vi börjar jobba lite med höger. Ser ni hur pendeln går? Det är ganska bra. Det är inte så många med som har... Nej, det är väldigt bra. Men det är många som har anmält sig på nätet. Robocop gör sin första tävling. Vad är målet för dagen? Ska vi ta mig ifrån sista platsen i tabellen? Ja. Och Hasse gör sin andra tävling på TVC. Känns bra. Målet är... Robban, han kom ju inte bort från sin sista plats på morgonens tävling heller. Ja, det var bara uppe. Då börjar vi med en skören. Det är alltså typiskt att man kommer in med uppblad och pushar han till höger. Medan vi med en sjöven har man för aktiva händer och alltså en pullhook. Fast en putt. En hookad putt. Ja. Så basic är det. Hur är dagsformen? Det är för jävligt. Jag hoppas att det blir annat där ute. Håkan, känns bra? Det känns fantastiskt bra, men det gör allt det här. Ja, just det, innan. Ja, om man har en bra dag på grynen då kan man klara sig bra, men det är en del tuffare. Egentligen skulle vi ha haft snarra flickorna här och delat ut små påsar, men jag vet inte, du betalar väl inte döttrarna tillräckligt, Jan. Så varsågoda. Vänta, det är en till på ingången. Här kommer en till, vi får vänta på den. Ja. Så det, vi spelar... Slaggolf spelar vi. Vi har närmast hål 5. En 20 kan man vara med och satsa. Någon som inte vill vara med? Räcker fan nu. Andreas är inte med. Vi har ett extra pris på hål 18, närmast hål. Och så har vi ju... Och där är alla med. Ja, oavsett om de vill eller inte. Och sen kan man givetvis göra hole-in-one då och vinna sin egen vikt i snarra. Betalas ut under en 10-årsperiod. Ja. Vilket hål är det? Alla hål? Ja, det är alla hål. Vi är generösa. Alla hål. Då har vi ett litet startkit här också. Så. Och det är ju den fryntliga tävlingen nu, så det är glatt humör som gäller. Ja, får vi ställa om då? Ja, det är grymt. Ja, det är grymt.
Ja, Nästersjö följer upp sin fantastiska drive. Sen då var du nöjd. Hasse som har haft lite problem med sina utslag slår. Ja, en riktigt bra spon. Och inne på green. Vad du då? Ja, Hasse. Det har varit lite... Det har varit lite upp och ner. Upp och ner och höger vänster ett tag. Inledde bra. Fortsatte sen. Men det är nio härliga kvar. Har Fredrik, vi har haft vissa svårigheter på tolfte hålet är det. Tolfte, ja, det är något långt idag. Ja, vad beror på att vi har missat tror du? Det är nog för att godisarna har börjat att tryta. Sockret är på väg neråt. Ja. Tittar vi på den. Jag ser den. Där. Den ska vi kunna ha. Ja. Bra Fredrik. Riktigt bra Fredrik. Tjusigt. Den har ja. Perfekt slagen. Strömberg, nu har du kommit igång. Ja, lite bättre nu. Ja, Strömberg har nu ska upp för birdie, fast det är en gräslig placering av pinnen kan jag säga. Ja, just det. Den står mitt uppe på kulmen. Står ut efter oss du. Hasse från ruffen på 16. Hasse, ditt nya smeknamn är Mulle. Nej. Nej, Hasses antal favoritträffar går... Ja. Jag har inte slitit mycket på färg. Nej. Hur många färgträffar har du hit? Ja, det är väl ett par, tre stycken. Det är betydligt fler skogsträff. Men vi har reparerat bra. Ja, det har du verkligen. Nästersjö har nu spelat upp sig riktigt bra. Hasse Rocky Almqvist chippar in sitt andra slag. Ja, tyvärr det är du här. Jag ska ta och markera min boll. Hasse har en grym två nedför sputt. Ja, bra Hasse. Bra känsla. Nu är det nästa skön. Den är klar, säger Max Möller. Nu är det Runnu här. För birdie på hål nummer 36 för dagen. Ska han klara pressen? Han ser beslutsam ut. In the hole! Skriker publiken. Hur känns det Andreas? Ja. Ingen birdie. Nej, och den var lite yber i den. Men får jag i den här så är jag glad för det. Sådär ja. Grattis par. Tack. Ja, det är bra för att avsluta med ett par. Tack.
Jag brukar inte ta det lägsta. Åh! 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 Vem var det? Bosse. Det var nära snarare i sin egen. Ingen grynträff! Ingen grynträff! Kåkan som har en väldigt svår chip nedför. Han träffar den väldigt bra. Sitt! Svårt att göra det bättre. Ingen klövning eller klyvning. Vi hade full sjå att hålla koll på begreppen. Fyra trötta kämpar till i mål. Vi väntar in sista bollen. I toppen av tabellen så finns undertecknad, men Broder Bo jagar livet ur mig bara en poäng bakom. Jan hade en liten tyngre eftermiddag idag, precis som Håkan och stackars Sven David som hade en riktig jobbig eftermiddag. Vår egen kalsongman Robert tog sig upp och levererade lite grann, men han är fortfarande en bra bit från fjolårsformen. Fredrik Eberfors blev lite störd av en regeltolkning på om det var nionde grinen med bollens placering, vilket gjorde att han kanske inte kom i mål som han hade förväntat sig. Fredrik Strömberg började väldigt yvigt, kom igång bättre men fick inte till det. Hasse, han spelade inte på fairway eller i ruffen, men han har skrivit en ny barnguide om området närmast ruffen. Och han lyckades faktiskt lösa det mesta ganska bra ändå. Så att Hasse är på gång. Det känns spännande och inte minst börjar vi bli oroliga för Karmabet. Karmabets aktier är i botten. Tobbe, vår egen förskollärarkung, levererade 73 slag och endast vår spårvagnsförare Stefan Johansson som från en dålig position senast nu återigen togs upp och vann en TVC-tävling och visade att han kommer bli att räkna med i året. Men Tobbe, han gick in som fin tvåa idag och plockade med sig 10 poäng. Och börserna världen över skriker man och demonstrerar då prognoserna går neråt för Karmabet. Kan Tobbes resultat göra att Karmabet går i graven? Ja, vi som lever får se. Ha det bra, vi ses snart igen. Och som sagt var, missa inte kommande avsnitt som kommer handla om den stora poolöppningen hos Runnö Pool och Spa. Vi ses snart igen, ha det gott, hej hej!